Har ditt tak en eller flera vinklar behöver du montera vinkelrännor. Starta med att lägga dit underbeslag på en remsa underlagspapp. Skruva med 25 mm skruv, alternativt spika på CC 500 mm. Om underbeslaget måste skarvas, överlappar du det med 200 mm. Klipp till plåten i över- och underkant efter vinkeln. Takpappen ska ligga över underbeslaget. Nu lägger du dit vinkelrännan. Behöver du skarva vinkelrännan ska överlappningen vara minst 200 mm. Öppna hakkanten på nedre plåten något för att enklare kunna skarva vinkelrännan. Fäst vinkelrännan i underlaget med medföljande klammer och vanliga 25 mm monteringsskruv med CC 300 mm. Slå ner hakkanten med en gummiklubba. Klipp till plåten i toppen och i botten mot takfoten. Vik eller hamra ner plåten mot rännan. Mät och klipp till den första takplåten som ska ansluta mot vinkelrännan. Klipp plåten så den går över vinkelrännan med 150 mm. Lägg en sträng fogmassa, förslagsvis Plannja SPS, mellan plåten och vinkelrännan samt mellan plåten och hakkanten. Därefter monterar du resterande plåtar på samma sätt med riktning mot vinkelrännan. Tänk på att inte skruva igenom vinkelrännan när du fäster plåtarna. Sedan är det bara att fortsätta monteringen på andra taket med riktning mot vinkelrännan. Lycka till!